Ja, nu blir det Naked Attraction Norge. Säsong 4 av sig. Ingen menar att en naken kropp är det mest. Naken kropp, Marcus. Norge. Äventyrliga Lise. Nej, men Lise. Jag vet inte. Jag frågar det. Din kärlek. Det är så enkelt att det har blivit för komplicerat. När seriesvarparna har nått mättningspunkter väljer vi att söka kärleken mer ufiltrerat. Vi tar bort alla uväsen och startar där en god dejt återslutter, nämligen kliss nakna. Kliss nakna? Det var middagsbuffé där. Hos mig är alltid något buffé. En riktig person väljer sig en dejt bland sin nakna kroppar. Den nakne kroppen! Gå och lägg dig. La oss se hva som skjer når vi starter dating i motsatt rekkefølge. Dette er Naked Attraction. Norge! Nei, Norge. Folka inni disse fem boksene oppfyller tre viktige kriterier. De er nakne, de er fysende på en date, og de har ikke klaustrofobi. Jaha. Det kan man ha klaustrofobi da, vet man egentlig sin. Dame. En nakne menn. Og ikke for å foregripe noe karer i boksene. Denne dame her, hun er bryllupsplanlegger. Jeg trenger ikke å si noe mer. La oss heller bli kjent med Lise. Hva da planer jeg å gifte, sier jeg? Jeg heter Lise, jeg 39, og jeg bor i Boston, Massachusetts. Og i Skånevik, ut forbi Haugesund. Jeg spontaneous. Hoppa i. Min vän alltid säger att hvis vi vill ha en fest, Lisa brings the party. Jag liker att dansa ballroom, så jag gör salsa och jag gör yoga. Mhm. En dansk tjej i fall, ja. Ja. Min body, så benen mina är bäst för att jag kan gå över hela världen. Visst de har scars, de är lite rough around the edges. Du kan lära lite hvis du kör för folk. Jag söker efter någon som är glad och likar att göra adventure. Jag gillar äventyr. Gillar också äventyr. Nej, inte din äventyr. Jo. Nej, säger vi. Vi har för mycket äventyr. Eller är det kvällskvissen? Gå och lägg dig. Hej, det finns någon som hatar livet, säger vi. Som Marcus. Lise. Tack. Du, hvis du ska uppsummera känslorna dina nu, hur känns det in i dig? Det är så spännande att bli här. Och jag tänker... Jag kör lite, det är flera bak, men det får vi inte. Det är så kätt! Är du nervös? Nej! Hej! Menar du det? Jo! Men det är ju ett gott tegn, du ska få hosa dig. Ja, det ska jag. Att du måste njuta lite! Nej, du. Se på fem nakna män. Ja, vi ska se nakna män, Marcus. Nej, vi ska inte se nakna män! Ja, du. Är du på dig? Men inte... Fasken. Har vi gått till stripklubb där det är nakna män? Usch. Fasken. Du försöker klara 20 timmar på en stripklubb där det var män. Ja. Ja, du sa ja, okej. Nej! Fasken. Så kanske jag kör lite. Liknar din ex, ja, okej. Vill du verkligen ha någon som ser ut som din ex? Du ska också klä alla på TV. Hur tror du det blir? Fint. Ja, fint! Nej, hej du. Det är så naturligt att bli naken och jag är här för body positivity och jag nej. Älskar min kroppen, jag kan ha kostat er nå. Så det är för, jag säger ja, det är för self-love. Ja! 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 Lisa, ja. Ska vi bara sätta igång? Ja! Okej, häv boxarna! Hej boxarna, ja. Wow! Eller... Wow, oh. Usch för dig. Fast. Om du tänker på wow hela tiden. Nej, det var wow! Jul är nej, du! Fy fasken!
Om det är sådär man får julen så vill jag gå härifrån. Mm. En gång. Kanske du vill ha sån julklappar. Det var upp och klappen. Det var en kuk. Det var en kuk. Det var en kuk. Sicken. Marcus är en viking, ja. Ja, viking, kanske grön. Kanske grön, ja. Ja, lite sant. Strong legs, ja. Strong legs. Ska vi ta en närmare? Okej. Okej. Nej, hej du. Vad lägger du märke till här? Okej. Ja, vad lägger du märke till? Eller? Fan. Nej, ja. Och de du ser att de är också sån, alltså de är starka och de kan göra sånt. Ja. Bra på det. Va? Inte sant? Tydligen. Tack så mycket. Tack. Jag bara syns om behåringen runt penis och sånt. Fasiken, vad vi står det runt där. Lite väck. Så kanske av och till det är. Ja, jag tycker det där håret är mig i mitt emellan. Jag vet inte. Ja, så jag lagar mycket hår. Jag vet inte, jag är... Varför det är mycket hår? Känns som en buske! Eller varför? Vad har du mycket buske? Okej, det vet nej. Jag. Nej! Fasiken. Museum! Åh, usch! Vill du gå till museum? Nej, då är inga barn välkomna till något museum. Jag har höft. En lille, lille. Vad är det där? Oh! Tattoo people are trash! Haha, jättekul. Okej. Okay. Javäl. Jaha, min centratidning. Ja. Och ska vi se, är det en scar på hela knä kanske? Ja, så kanske en gör cykel eller något eller... Ja, där. Ja, bägge släger. Ja. Okej, ja, det är bra man har är det säger vi. Ja. Det är det man som dock med det. Jaha. Ja, om att är på ansiktet, det är bra. Ja, det är det sen. Wow, är det ju väldigt fascinerande hur du ser penis hänger eller kuk faktiskt jag ska gå förbi. Fasiken. Åh. Det är Marcus favoritkorv, ja. Tiss nu. Fast. Vad säger du? Penis, kuk. Det var ollon. Vad säger du? Ingenting. Jag säger bara ingenting. Du säger korven. Nej, usch. Och det är någon med förfläckor kan vi få extra fördel. Det finns en studie som har konkluderat med att människor... 100 födelsemärken? Jaha. Har du någon födelsemärke? Ja, så någon som har födelsemärke ser yngre ut än vad de andra är. Nej, det är ingen. Visst jag inte. Nej, visst inte heller. Vad fan, vilken jävla skit. Jag var så... fan. Hur kan man tycka kuk är sexigt? Jag vet inte. Bam! Vad syns du om bajma? Ja, bajma. Bikers legs. Ja, hur ser en cyklistben ut faktiskt? Ja. Varför ska han börja med pungen? Fasiken. Är det din favoritben? Nej. Då lägg dig. Tennisboll? Tennisboll? Mhm. Ja, Marcus. Hur personligt är din kuk, Marcus? Jag vet inte. Jag hade... Hur är den? Är den snäll? Är den hård? Är den god? Är den mysig? Är den liten? Och då är det så här personligheter som hon sa. Ja, men... En liten patch of hår. Ja. Så det hette landing strip. Ja, landningsstrip. Landningsstrip. Landningsbar. Fan, usch. Hello! Hello! Fasiken! YOLO! Woho! Okej. Och jag sa kinesisk. Är det kinesisk? Ja.
Nej. Hvis det ender opp at det dere to som gifter dere, kommer du også da til å tatuere matchene? Nei. Man skal aldri gifte seg og ha sammen. Nei. Man skal ikke ha sammen til du. Tattoos, men. Men, ja. Would you put a bumper sticker on a Porsche? Oi. Jo, man ska alltid lägga en bilddekal på en Porsche. Som jag kan säga, det är bättre att bilar har märken på dem. Inte så här len bara färg. Eller vad tycker du? Tycker du bilar ska ha bara den färgen? Eller ska innehålla lite tecken eller? Ja, lite tecken tycker jag, men det... Ja, men det har inte du. Nej. Precis. Jo, jag har sjömanredskapet. Fönstret, jag vet inte på lacken. Nej. Precis. Det måste finnas lite. Nej. Ska vi se? Ska vi ta en liten rumpetitt? Nej. Ja, Marcus älskar rumporna. Nej. Jo. Kan vi få se på rumpen deras? I boxen. Vänd dig om! Fy fan, sicken. Usch. Åh, herregud. Varför ska... Tycker du att man ska ha rakad rumpa också? Nej, det tycker jag inte. Fy fan, sicken. Du då? Om du döljer rumpa så är det bra för mig, ja. Okej, vad fan, sicken. Säg du också så. Ja, okej. Nej. Det är lite in i mini mining mode. Så oligt, oligt off. Träck pusten. Vi ska nu ta med dig 4 boxer vidare. Okej. Vilken färg är den första vi tar med oss vidare? Okej. Om det är någon som rör kuken, fan, kommer jag väl bara, urr. Det är vilket. Yellow, blå. Blå med vidare, ja. Mm. Okej, och nästa man. Grön. Vilken grön? Ja, vilken grön, Marcus. Good. Måsamt gul. Gula med vidare, ja. Mhm. Är din gul? Och... Usch. Lilla. Och lilla med vidare. Det vill säga att det inte blir en date på röd. Ja. Tyvärr, ja. Det vill säga att du är en av de 4 som inte ska vara idag. Men vi får nog möjligheten till att bli känt med röd lite bättre och se hela. Nej, jag kör fin där. Bara ta bort den utan att känna den där känna personen. Hej! Röd, då kan du komma ut till oss. Ja, du kan komma ut, Marcus, nu. Fasiken. Detta är Kim Roar. Han är Kim Roar, okej. Okay. Och jobbar i butik. Och beskriver sig själv som lite genert, men alltså väldigt glad att få folk till att le. Så det är... Ja, du är han, jag vet. Nej! Det är det du försöker säga. Nej. Och vad tänker du när du ser Kim Roar? Väldigt pent. Ja. Köper fina smil och allt. Så en hel package. För mig är han som en trafiklärare bra. Precis. Det blev en god upplevelse. Det var också så idet som jag drömde. Det blev en god upplevelse. Tack för att du blev på Nature Attraction. Det har varit en glädje att bli känd med dig och så hoppas jag att du får en nydelig kväll vidare. Nej. Tack. Hej då. Det har varit veldig ordentlig i forhold til hvordan det kommer til å bli og stå naken på dere. Jeg har aldri fått skryt av mine bein, så jeg synes det var veldig ordentlig. Ja, så gjør Marcus også. Hver gang han har på seg morgen, han gjør alt det. Eller, som han gjør nå. Er det bare fast? Sikken! Bort med Kim. Vi skal se på overkroppene. Mm. Tjock mage, som jag säger. Jag vill inte något till ta. Som du kassa. Ja, sen inte hålla. Vadå, ta på vad? Vi har inte så mycket att ta. Eller ja, vissa människor...
Så lite mer så att inte för flat bröst alltså, som man säger. Det ska vara lite muskel. Ja. Så det känns som en kudde. Muskelkudde alltså. Är du väldigt flat? Nej. Höj boxarna! Usch. Jag gillar hennes ansiktsuttryck. Bara, ja, den gröna ser ut som du nästan. Nej. Titta på storleken. Nej. Jo, han har förmodligen samma storlek som du. Vad heter du? Och heter du förmodligen Marcus. Nej, men varför? Tyst nu. Nej. Ja. Ja, för det är en god sovmöstek sover på här. Inte sant? Där kan du ju jobba. Nej, du. Jo. Det är så större, desto mer har man kudde. Det kan man säga. Ja, tack! Nej, hej. Ska vi göra med gul? Bil med gul. Varsågod. Tack. Tatueringen. Jag gillar det sån Greek statue. Ja, like, grekisk staty vet jag inte. Typisk Greek statue. Jag tänker, ah, det är. Vad är typisk grekisk staty? Jag vet inte. Alltså ett shoulder. Ja, alltså en tatuering. Ja. Det syns det är tattooed shoulder med. På glutet. Ja, okej. Har du sett den tatueringen sen gul? Ja, tack. Då kan vi gå vidare till lila. Okej. Okay. Lila. Långt hår. Ja, han har långt hår. Han har långt hår. Och nu har jag tänkt, är det tyviking här? Alla vikingar har inte långt hår, eller? Finns det vikingatider där man hade kort hår? Eller hade alla långt hår? Alla måste ha långt hår för att så kan man bakåtslickat. Nej, så att man kan ta en jädra hästsvans. Typ ja. Vad svarade det egentligen så att alla vikingar hade långt hår? Ja. Men det är någon som hade kort hår. För då kan man förvara mat in i håret. Ja, eller hur? Nu säger du någonting som är falskt. Jag vet inte. Du får kolla upp det. Jag vet inte. Jag skojar. Ja, gott och väl. Ja. Jag hör det. Ja, Marcus. Mysa honom. Nej, tack. Ja, precis. Jag gillar magen. Ja, så har han ett nu, ja. Nej. Jo, det är det du känner, Marcus. Nej, du. Jo, du. Nej. Jag skulle gå och skratta man inte, Marcus. Jaha, skulle du gäspa? Okej. Nej. Nej, han har inget hår, nej. Det är så smooth på magen. Det är så lite dimple. Gropor? Fasiken, det är har du också gropar i magen? Ja. Fasiken. Och så ser du såhär, solbrett har varit lite på tur på stranda. Ja, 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 det stämmer, stämmer. Fan. Ja, Marcus med, han gillar ju gått hela tiden. Vem tror du? Vi har... Ja, de vikingarna kommer gå vidare. Gröna lila. Ja, det. Det är så att 4 boxar ska bli till 3 i denna runden. Den är ju skynda. Nej, det är fasiken. Vem vill du ha att ta vidare? Okej. Okay. Ja, inte dig, jag har. Fasiken. Ja, det vet jag inte. Ja. Eller gå och lägg dig. Ja, det kan vara mannen som lämnar ditt rum, så är det ditt fel. Hon börjar med magen. Fasiken. Jag tror att jag gör min strategi att Kim är närmast till exen, men Kim... Varför ska du följa henne? Varför ska du följa ditt ex? Hon vill inte ha sitt ex. Hon sa nyss att hon följer sin ex utseende. Ja, men så hon inte kan följa sitt ex? Det vill säga att det inte blir en dejt på gul.
Mm. Og det vil også si at ingen tatueringer. Vi skal se hvem som står inne i den gule boksen. Ja. Helt den gule boksen helt opp. Nei, hei du. Gå og legg deg. En til raka huvud. Ja. Carl Ruben, ok. Freelancer, ok. Carl Ruben har en genetisk sykdom. Kan ikke du fortelle litt mer om den? Enkelt og greit. Det heter nevrofibromatose, så det jo en genfeil på kreftgenet, så det får gode at det svulster på, på i kroppen og inni kroppen, da, som jeg må fjerne og passe på, ja. Hvis det begynner å bli stor. Ja, ikke sant? Mm-hmm. Jeg hørte riktig om at du har også jobbet på noen av... Ja, det putter meg innom en tørr liksom, så de får jo navn. Fasikke! De må døpes de også. De må døpes de også. Ja, Markus, visst, de måste døpes til sine bröstvårter. Det her er Emil, det her er Josef. Ja, fasikke. Ja, tusen hjertelig takk for at du var på Make the Attraction. Det var en glede å bli kjent på deg. Veldig gøy å være her. Hei, takk. Ha en fin kveld videre. Tusen takk. Takk, takk. Det var jo mye mer gøy enn det jeg trodde, faktisk. Så var det jo veldig artig å høre objektiv vurdering av kroppen, da. Altså fra folk du ikke ser, men det er jo litt sånn spesielt. Jeg må si det, mm-hmm. Det er en gresk statue, det må jeg si, det er jo... Det er faen veldig kult, da. Jag har ingenting jag tänkte på grekisk staty med något. Nej. Men vi som säger svensk staty. Kära Lisa. Vilken är det sista som du kan se? Då ska du alltså få välja. Se ansiktena till disse karene. Vad är det första du lägger märke till med ett ansikt? Så det är måne. Munnen, ja. Mune, ja. Månen, så tyckte jag, va? Det är de snackar fram. Va? Och de kyss. Och andra ting. Ja, ja, då smil för exempel. Smil. Ja, det är smil. Okej. Eller ler. Det är lite annorlunda att säga ler, säger smil. Ja. Mm. Du har ju gillar du smil. Gillar det fortsatt? Alla har olika typer. Så och det går bra. Ja, det får vi se. Det går bra. Nej. Usch. Jag hoppas det smakar men det stitch. Det går bra. Ah, ja, vet du vad? Den ska jag ta med mig. Då ta med dig, okej. Okay. Sätt igång. Vi ska få se ögonen, vi ska få se öron, mun, hår, allt samman. Jag är Jimmy. Jag är klar. Hur boxarna? Boxarna. Hela vägen upp. Grön, säger hon säkert. Blå. Blå, ja. Uh-huh. Det här vit hette ögonen, lite sparkling. Ja. Ser du den? Ja. Ser du att han ser ut lite? Grön. Nej. Smile, det ligger. Ja. Och lilla är lite mysterious. Så mysterious med å är ett smil. Ja. Där, ja. Mm-hmm. Vi har stått och sett. Tycker du också det? Nej. Oss. Alla ser ful ut. Nej. Vad tycker du är snygg? Ja. Nej. Fast. Och så kan du hända att du då får lite mer känsla av det inre liksom. Du får på något sätt gräva dig lite in i gräva, Marcus, in i själen. Du som gräver hela tiden och sår. Säger vi. Nej. Till valga partner. Så viktig för det när folk står upp och de blir äldre. Det är personality som ska gå vidare i hela livet, sant? Så det tänker jag. Då ska vi återigen få höra dina frågor. Låt oss begynne oss, Grön. Vad är det du lurer på, man? Hvis du har lust, kanske du kan svara på engelsk, men hvis det inte är norsk. Jag ska se det på engelsk. What are you most proud of in your life and why? I'm proud of reaching the point where I feel confident in making my own decisions because they're supporting me and not someone else. Mm. Det. Intressant. Jag kan en bra engelska. Mm. When you get angry,
what does that look like, and how do you recover? I think I don't get hot-headed. I think my voice probably goes up a bit, and I recover. I think just maybe breathing or taking some time off, probably. Yeah. Interesting, yeah. Okay, yeah. If you won the lottery tomorrow, what would you do? Shop my lotto, but you shop my house. Offices. What I would do is buy myself a house or an apartment, and maybe travel around the world. Oh, that's the plan. Ah, ja. Det är en av planerna, ja. Men hur mycket vann du i lotteriet? Det betyder inte att du vann... 10 kronor. Ja, precis. Då kan du inte köpa ett hus. Jo, 10 kronors hus. Så jävla billigt finns det inte. Fasik. Vet du hur många som jobbar inom big film och skulle gå i konkurs då? Tänk! Fasik. Här är en 10 kronor. Ja, det är ingen lönsamhet att ha ett hus. Ja, inte den där färgen som gäspar. Och grön. Och grön är med lite. Det vill säga att det inte blir en date på blå. Tyvärr! Hej då! Lisa, du sa ju att detta blir vanskeligare och vanskeligare. Och detta är inte unntak. Det här är alltså en så kul och morsom fyr. Marcus på 30. Vad fan? Och Sverige och Finland och Norge. Vad fan, sicken. Det är det bästa jag vet om Arit, visst du vet. Han är busschaufför, så perfekt. Du sa ju själv, om du inte hade ett jobb just nu, skulle du vara busschaufför. Lastbilschaufför, inte ja. Busschaufför, ja, ärligt sagt. Samma sak. Nej, det är inte samma sak. Samma behörighet. Nej, jo, det är B. C gillar lastbil. Ja, ja, ja. Det är buss. Ja, inte... Säger vi. Ja, hur var det stod i boxen, Marcus? Jag vet inte. Kallt, eller kan jag tänka mig? Ja, tack för att du var med, Marcus. Woho! Grattis! Ja, fasiken! Varför? Varför? Ja, Marcus är ett nordiskt namn, tekniskt sett. Jo, då. Jag tar varje dag som den kommer. Man ska inte ta en tatuering baserat på ett ex. Eller på sin flickvän eller pojkvän. Det är det värsta man kan göra. Ja. Kom och ångra dig resten av ditt liv. Oh! Han är taggad. Vi ses. Hej då. Egentligen kan du bara ta sig här egentligen. Ja. Men var ska man lägga kläderna? Ja, du ska ha lite till Marcus. Och Severin på 35 år. Severin, ja, det var lite annorlunda. Ja, det talas om det. Ja, tyvärr Marcus, du gick inte. Fan, du ville bli segret av Daniel och Severin. Det är ju det som står igen här. Daniel, vad hade du tänkt? Hur tänkte du att detta kom till att gå? Jag tänkte att det är större chansen i lotto. Och fasiken. På egna premisser, du har bara dig själv. Och för vad du har i lika ut av förarbete, det ser du gevinsten av nå. Ja. Så här är det. Hej då! Ja, hej, jag var på fall som kunde ske, så jag vill bara komma här vidare. Men jag gillar att, för du gillar inte långt håll med män. Men ändå tycker du om vikingar den tiden. Ja, hur tänker du då, Marcus? Ingen aning. Vet du vikingar, han är väl som var långt på som sa? Du vet, jag skojar med det, men det, men jag vet inte. Ja, men det kanske var bara så mycket. Ja, hur blir det? Det blir något helt annat. Men intressant namn ändå, Severin. Är du klar för en mycket mer
Absolut, ja, fan. Kom ut till oss nu. Ja, du. Mm. Vad tycker du? Ja, inte på vad man tittar. Känns det bra? Ja, känns det bra för dig då? Men jag är ute så du... Ja, ute, oh! Ja, så du var med så du erkände. Nej, fasiken! Så då vet ni att Marcus har varit med om Tricky Tracks. Och snart blir det... Ja, hej du. Jag lovar, du kommer aldrig kunna se någon som heter Kazuki i Tricky Tracks och sånt. Det med du. Nej. Jo, för det var du fem gånger Marcus som jag var. Ja, tack! Vilket är väldigt ovanligt faktiskt, att man har så många namn. Det finns många svenska namn, du vet. Det är inte bara Marcus som är vanligast. Vilket var Emil, Erik, för min del alltså. Som jag hör mest. Som är vanligaste svenska namn. Men det här. Ja, Lisa. Vilket var vanligt namn också. Sara. Svenska namn tycker jag. Som jag hör mer ofta, Marcus är... Är man också lite dessa. Isak. Ja. Albert. Eller så. Ja, ah, jag hatar schack. Jag fattar inte konceptet på det. Och så har vi Daniel. Han är 29 år gammal och jobbar som produktion. Han är 29 år gammal. Nej. Håll dig fast, Lisa. 17 fåglar hemma. 17 fåglar hemma. Wow! Hur kan man ha det? Jag har tre olika arter. Alla är papegojor. Så jag kallar dem bara papegojor. För det är väldigt kostigt. Jag skulle aldrig kunna ha med så många. Ingen katt? Så många husdjur, Marcus. Hej. Inte med en liten papegoja på skulden? Har det särskilt. I skulden? Okej. Det är så regel... Nej, vi kör dem ute så är det ingen fara. Herregud, så grej. Inne, då blir det lite... Lättare eller vanskligare? Vanskligare. Ja. Jag får liksom lite mot alla varje gång du ska välja. Ja, för alla är god män. Ja. Nej, alla är goda män, vad fan? Vadå, hur vet du om de är goda? Har du smakat på dem eller? Fan. Inte hon, men... Nej, du. Nej. En av dessa männen på dejt. Ja, tack. Ja, tack! Vem väljer du? En Sophie's Choice. Åh, lägg dig. Severin. Ja. Om du vill, ja, fan vad det är. Kan de säga nej? Nej, men måste bli utåt. Säg klart att det är med. Tack. Det är alltid morsomt vad andra tänker om en själv. Och så får man liksom goda ting man kan ta vare på. Så. Det är inte ofta man får positiva släggbemärkningar. Och så nej, speciellt inte om sin kropp. Andra ser mye i det som du kanske inte alltid ser själv. Någon gång så tänker man en liten påminn som att det jag ser ut spejler det där. Ja, Marcus, skulle du vilja vara med på programmet, Marcus, om du fick en halv miljon? Ja, det tror jag. Halv miljon, det är... Jag var naken framför hela världen. Ja, en halv miljon, vet du hur mycket du kan göra för? Jag vet du kan göra mycket av det, men du kommer... Din naken bild finns i hela världen, vet du? Ja. Ja. Tycker du det är värt det? Ja. Jag häller det här en PH. PH? Paradis Hotel. Ja, jag häller det här då i så fall. Paradis Hotel visar inte ens nakna, Marcus. Ett häftigt sätt. Oh, fan, och du häller visar naken. Herregud. Jag skulle hellre vilja Paradis Hotel då, fan. Jaha. Ja, hellre ha massor av drama än vara naken. Nej, det är inte vad jag tycker. Men det... Ja, jag vet inte vad Marcus tänker. Jag valde Severin för att han är... För han är söt? Nej. Åh, fasiken! Ja, det kan vara tjänas bästa vän, men nej tack. Han är rolig. First date är
lære litt mer om folk, og etterpå du bestemmer hvis du vil ha en second date. Ja, jeg spent. Det skal bli kjekt å møte han og høre litt mer om hvem han er. Vem är han, Marcus? En långhårig kille. Ja, det ser jag att han är en långhårig kille, ser jag. Du kanske tycker det är för lite. Vissa tycker det är för lite hår. Ja, nej, det tycker jag. Nej. Jag älskar Norge. Ja, så växte jag upp i USA och så sommar här. Jag syns att det är lite ovänt och lätt att prata med. Liksom är liksom spontan då. Spontan, ja. Så du har varit i USA, eller nej? Jag har varit i USA 2 gånger. New York, ja. Boston. Inte Boston. Såklart alla var New York. När man ändå är i USA, då är det New York. Vad gör du för fun? This, getting naked. Alla hör. Jag spelar i ett metal band. Okej. Okay. Noah eller Fer? Nu har jag lite paus nu, men jag spelar. Okej. Okay. Mm, han är musiker, ja. Med tatuering och musik, så det är käckt att höra att han är. Ja, det är fan också till New York, för det är ganska bäst, eller mest känd för sin musik också. Ja. Det är alla stora musikbolag här också. För malare, konstnär och hon. Har du varit? Ja. Så gjort det för då? Ja. Okej, vi måste ta en ny. Ny ting då. Okej. Tappa han, för han är kreativ och är kreativ, så kanske vi en god match. Ja, och ni kan bra engelska också, så det är bra. Lika att bli artistic med livet. Cheers to getting naked again. Yeah. We are pros at this. Proffsmodeller, jag som heter. Woho! Nästa dag. Nästa derpå, va? Hej! Hej! Hej Lisa! Hej! Ja, vi sitter nu på samma. Hur går? Tack för sist, ja. Du kommer alene idag? Det gör jag. Fortell, varför kommer du alene? Ja, så det var date, det var chat, men han fortalte mig att... Jag har funnit då kanske någon andre i livet mitt som... Vilket ett förhåll, men det kanske... Det slo meg at jeg hadde litt følelse for henne, og... Ai. Så jeg bare fant ut at det kanskje ikke dette var det rett, og... Er du skuffet? Everything happens for a reason. Så jeg vet det var en bra experience. Har du lyst til å treffe noen? Ja, selvsagt. Men det går ikke, og det går fint. Things happen, yeah. And I just choose to take the positive route. Du, jeg synes Lisa er en utrolig trivelig person. Veldig lett å prate med, veldig utadvendt, sprudlende. Jeg har lyst til å bli gift. Nå må gjerne de gifte seg ganske rett fort her, da. Og jeg vet, det skal skje. Kjære Lisa, tusen takk. Det er tråkig, du vet. Vi er jo nobbet bare seg. Veldig gjør vi kjent. Tusen takk for at du var med. For at han gikk den andre. Det var ingen bra slut. Han också. Jag ska bara sätta honom när jag kom in i skiten en gång och han stod här och åt mat helt naken. Åt korvar också. Tiss nu! Fasiken! Flera män att kolla på Marcus. Nej. Ja, vilken färg blir Marcus? Jag tror vi är mycket kukar. Ja. Jag känner som att det blir kukar i naked än fiffer. Jag vet inte. Ja, vad tyckte du? Intressant Lise. Synd bara att hon inte fick någon typ av action alltså, med honom. Kanske de hade blivit trevliga samtal såklart så. Ja. Men han hittade någon annan som han troligtvis har känslor. Ja. Inget förhållande troligtvis vad han sa. Men sen, ja, sånt händer, ja, men det är lite tråkigt också när man blir nobbad sådär. Ja. Men någon på bordet får ju pengar. Ja, det... När man är med på programmet. Hoppas. Får de ingenting, då tycker jag det är inte bra att vara med i programmet. Ja, bra program. Och... Producent, programleder, hoverdregri.
Jag tyckte det var väldigt roligt. Ja, bra häftig koncept. Så ja, bra. Nej, vad tycker du om Lisa? Det är en väldigt fin och häftig tjej, tycker mm-hmm. Tycker jag i alla fall. Ja, jag vet, du var ju där ju. Nej, men vad?